jag spela spel på din dator? Nej, jag behöver den. Nej, jag behöver den. Jobbar du alltid när alla är hemma? Jag vet inte. Jag började på TV. Det skulle handla om älgar som på Kolmården. En person blev påkörd på safari-grejen. Vi ska snart hem. Varför jobbar du här i sommarlov? Alla andra är hemma. Att alla vill ha sina betyg. Och det ska de få i år med. Vilma storbrorsa kallar dig för Hitler. Jag vill inte att du väcker mig för tid imorgon. Det är väl lördag imorgon? Ja, men jag vill inte att du väcker mig för tid imorgon. Jag vill sova lite. Du kan väl aldrig väcka dig på lördagar? Ja. Det är min födelsedag imorgon. Det vet jag väl. Du glömmer alltid bort mig. Till och med glömmer bort min födelsedag. Men bara blir som förra gången jag utställde bilen hela dagen. Det var ingen fantasi. Det blir skittråkigt. Du, ta mina nycklar. Jag glömde köpa en grej. Lampan lyser redan full över. Ops, beroende på personlighet kan detta ta flera timmar. Hallå? Anders, kom nu, ska vi åka hem. Okej. Har inte din pappa kommit än? Nej. Ja, men han är säkert och köper en födelsedagspresent åt dig, ska du se. Nej. Jag är kvar i skolan och rättar prov. Hallå? Där fick du för att du satte IG på mig!
Ni har 60 minuter på er. Jag förväntar mig ett högre resultat än förra gången. Ursäkta, jag tror inte att jag kan göra provet. Och varför inte det? Jag vet inte ens vad det handlar om. Det är ju inte mitt problem. Du borde ha följt med under lektionerna. Nej, nej. Du är. Du, ska vi inte strunta i frukost så tar vi tårta istället? Jo. Usch! Men det går väl att äta ändå. Vad med dig? Jag har kommit på att du växer för fort. Och att du är det finaste jag har.